höv. Se bäg och tjuret en kär, har no aller funnes på jorda. Ben, svashfur, det vill säga tvär, gemen en gamm erkesola. Rakt samma vad man sa som skulle vara bra, för värsken han hade till röggen. Till exempel, sluta på hagg, ja då höggen. Och fötten som var svölle och sne, stå på matta sen till kyl, Ja, då stälten se breda ve. Gå inte ut efter öa till bara kortkalsongen och bussaron. Ja, då stälten se läste extra länge ute där på bron. Ingen skulle styra och ställa vid denna kär, rakt detsamma vad han var till för dilemma. Men fast han var så bäg och fjär så van han ve till stämma. På ett möte, just innan klubba vårt leje till bordet, Se, den han tjurskallnorde. Han rit upp hanen för att etablera någon slags kontakt. Ordförar, ordföraren. Det var vad han och sa. Inna, innan jag somnar vill jag bara ha det sagt att jag går nak.